Det är 100 meter kvar till start. Startbilen lämnar fältet här i kvällens andra lopp. Vi har mot ledning 4 Madonna's Memory. Närmast följd av 6 Glenn Cashman som pressar 6 Glenn Cashman. Vi får en ny ledare i 6 Glenn Cashman. Följs närmast av 4 Madonna's Memory. Vi har först i andra spår 5 Marvelous Money. Med som tredje på innerspår följer 2 Sanguine. 2 Sanguine i andra spår där 3 Damn Good Looking. I tredje spår följer 7 Freedom Band. 500 meter på 12,5 med 6 Glenn Cashman i täten. Leder här ett varv till mål. Fram via tredje spår 7 Freedom Band. Ryck på ledaren följer 4 Madonna's Memory. Först i andra spår 5 Marvelous Man. Invändet som tredje följer 2 Sanguine. I andra spår 3 Damn Good Looking. Sen följer invändet ett Jid Heaven. I andra spår där 9 All In No Out. Sen följer längre ner på innerspår 12 Anders Goodland. Vi har i andra spår 10 Pandoras Diamant. Och avslutar i 8 Big Tuna och 11 Duchess Bianca. Galopperar 3 Damn Good Looking och 2 Sanguine. De är ute på den sista bort i långsidan. 6 Glenn Cashman i täten. Passerar varvet och 14,4. Följs rygg av 4 Madonna's Memory. Först i andra spår 5 Marvelous Money. Vi har fått en lucka till paret 12 Anders Goodland och 9 All In No Out. Med in i slutsvängen går 6 Glenn Cashman, längden före 5 Marvelous Money. Vi har invändigt sen 4 Madonna's Memory. Invändigt som tredje följer 12 Anders Goodland. I andra spår där 9 All In och Out. Och via spåren har vi 11 Duchess Bianca. Men ur slutsvängen, in på upploppet i en längsledning, där ser vi 6 Glenn Cashman, närmast följa 5 Marvelous Money. Vi har 12 Anders Goodland längre ut i banan också och 11 Duchess Bianca. Men 100 meter till mål här för ledande 6 Glenn Cashman, dryga längden före 4 Madonna's Memory, mitt i banan 11 Duchess Bianca. Men inåt mål 6 Glenn Cashman, Petter Lundberg,